Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag ska vi kika på GeForce Experience. Det är ett program som kommer med när du köper ett Nvidia-grafikkort, så chansen är kanske stor att du har ett sånt och då kan du använda den här tjänsten. Grejen med den är att från början var det ju framförallt tänkt som ett enkelt sätt att uppdatera drivrutinerna. Men nu har det växt och har fått väldigt många fler funktioner. Framförallt funktioner som gör det väldigt smidigt att sen börja streama eller dela med dig av ditt spel till vänner. Så det vi tänkte göra nu är egentligen bara att gräva oss ner och kika på de här funktionerna så hittar du säkert något du vill börja använda. Så nu tänkte jag hoppa rakt in på datorn och visa programmet. Häng med! Hej och välkomna till GeForce Experience. Så här ser det ut. Nu är vi på hemskärmen och här har vi alla våra spel samlade. Vi kan snabbt titta här på listan på spel som har stöd för Game Supported by Nvidia. Som ni ser så är det ganska många. I princip alla de moderna spelen har stöd för det här. Och det är alltså stöd för att kunna optimera. Och det är det vi kan göra här. Vi kan dels bara använda det som en hub för att samla våra spel. Men det är framförallt här inne på optimeringen som vi hittar det riktigt magiska. För var man tvungen att leta sig fram och pröva sig fram för att hitta rätt inställningar för varje spel. Gå in och kolla, flyter på, nej, då får jag sänka någonting. Men här räcker det med att trycka på optimera så kommer Nvidia automatiskt hitta en bra nivå för dig. Det går att göra på olika sätt detta. Dels kan man ställa in vad du får för upplösning. Varav om du vill ha helskärm eller inte. Men framförallt om du vill föredra prestanda över kvalitet. Så nu har vi då högsta kvalitet på. Det här är ju Witcher 3 och vi har ett kraftfullaste Nvidia-kortet. Så då kan vi ju fläska på allt vi vill. Men om vi till exempel har ett lite vekare kort så kan man då ta prestanda istället. Som ni såg här så sänktes alla våra olika statusar. Och det schyssta här är att man även kan se vad det är man sänker. Så om man till exempel håller på detaljnivå, grästäthet ser vi här då. Så justerar den synligheten för blodstänk, brännmärken och andra detaljer. Inte en mening jag brukar säga ofta. Men då kan man alltså då se vad det är man faktiskt ger upp för att få bättre flyt i spelet. Och det här tycker jag är en väldigt smidig lösning. Inte för annat än att bara utbilda sig själv i vad varje inställning gör. Det här är alltså inställningar som kommer från spelet i sig. Så om du väl är inne i spelet så kan du även justera just dem. Men som sagt, vi har ju senaste generationen den fläskigaste Nvidia-kortet. De är ju, ja, som ni kanske vet, bäst på marknaden just nu. Så vi kan kosta på oss och fläska på ordentligt. Vi har inte 4K-skärm, men hade vi haft det så hade man nog varit lite läskad av att vrida upp hela vägen till 4K. För det klarar ju de på det här spelet. Väldigt coolt att se. Så vi, som ni ser, lämnar i princip allt på högsta utan att behöva bry oss mer om det. Och nu när vi är nöjda med vår optimering så kan vi gå in och kika på en annan grej som är väldigt, väldigt viktig när det gäller optimering. Det är nämligen att kontrollera efter uppdateringar. Traditionellt så var ju drivrutinsuppdateringar någonting man gjorde för att fixa buggar och öka stabilitet. Men nu så har Nvidia ett helt enormt stort team som samarbetar med spelutvecklare för att optimera varje spel för deras specifika spel. Och detta leder till att vi får förbättrad prestanda. Ett exempel på detta är ett exempel när de gjorde en optimering för Destiny 2. Då testade PC Gamer att köra den i 1440p och högre fick de över 30% bättre prestanda. Detta är ju ett ganska extremt exempel, men vi får generellt väldigt bra prestandaförbättringar med varje sån här uppdatering. Så se till att alltid ha uppdaterat. Går vi tillbaka här så kan vi kika vidare. Här har vi meddelanden bort till höger. Överlagring i spelet är på, det är alltså overlay. Och så har vi inställningar. Här inne på inställningar så har vi ganska många roliga grejer att kika på. Till att börja med så kan man aktivera experimentella funktionsuppdateringar. Och detta innebär att du får en beta-version av GeForce Experience. En väldigt cool funktion som kommer komma, som ligger i beta just nu, är FreePlay. Med den så kan man förändra hur spelet ser ut. Till exempel ändra skuggor och ljus, färger, mättnad och även lägga på HDR-filter. Och detta gör man då i efterhand, alltså ovanpå spelen. Så man ändrar inte det själva spelet. Så fort den kommer till full version så kommer vi såklart ta och djupdyka i den och testa den lite närmare. Så håll utkik för det. Men kan du inte hålla dig så kan du då gå in och testa det själv redan nu. Mer här på allmänt så kan man även kika vad man har för utrustning. Som ni ser så har vi ju fetaste Nvidia-kortet just nu. Shoutout till MSI som var snälla nog att låna ut ett Gaming X till oss. Vi är mer än nöjda. Tack för den. Men så kan vi även kika ner på funktioner och kolla vad vår dator klarar av. Som sagt, vi har ju fetaste versionen just nu, så vi är redo för våra speloptimeringar, vi är redo för att streama, vi är redo för att använda spelöverlägget, eller overlay, och vi är redo för VR.
Här på vänster sidan så har vi även språk. Vi nöjer oss med svenska, men för dig som vill ha thai istället så går det. Fast ni är medvetna om detta. Det är lätt att missa. Sedan kan vi skippa den här lite tillfälligt. Kika här på desktop-meddelanden. Här kan man be programmet säga till den när en ny uppdatering är tillgänglig. Eller när man fått reward, någon vinst antar jag. Den vill jag inte ha. Och här nere kan man då ha på att man hämtar drivrutinerna automatiskt. Och så säger de till då när de är dags att installera. Så där kan du välja om du vill ha på den här nedladdningen i bakgrunden. Men det är här i överlagring i spel som vi hittar det allra mesta. Men innan vi dyker in där kan jag bara snabbt nämna att vi även har konto här. Och om du har spel som inte dykt upp bland dina spel så kan du här inne på sökningsplats lägga till nya mappar. Till exempel om du har installerat en ny hårddisk eller om du har satt in en extern hårddisk och den inte har hittat dina spel än så kan du manuellt då göra det här. Och så har vi då Shield om du vill strömma dina spel. Vi har ingen Shield just nu så vi skippar den så länge. Men det är här då magin händer för dig som vill dela med dig av det du spelar. Om vi bara tar klart här så kan vi visa hur overlayen ser ut innan man gör några inställningar. Här så har vi repris, spela in och sända live. Repris är egentligen att du hela tiden har en del av din hårddisk avsatt till att spara dina spel, alltså video från dina spel. Men de kommer bara ligga där temporärt. Så när du väl har hänt något coolt i ditt spel så är det bara att trycka på en knapp så kommer den spara den filen. Detta är ju framförallt praktiskt för dig som inte vill spela in hela tiden och inte vill behöva tänka på det utan bara trycka på det när det väl händer något coolt som du vill visa för dina vänner. Så detta kommer du framförallt använda för att bevisa att du faktiskt gjorde något så att det inte blir någon rövarhistoria utan du kan bara visa. Så har du en polare som hela tiden skryter om hur bra den är på att spela något specifikt spel så finns det ju inga undanflykter längre för videobevis. Har de ett Nvidia-kort så kommer det ju lätt kunna finnas video. Men vill du spela in konstant så går ju även det. Det är bara en vanlig inspelning. Den spelar in det som händer på skärmen i valfri kvalitet eller upplösning. Så det är bara att trycka på den. Sedan så har vi även sända live. Nu för tiden så har de satsat väldigt mycket på att göra det enkelt att komma igång med streaming genom GeForce Experience. Så när man kickar igång denna så funkar det ju i princip bara rakt upp och ner. Det är inga konstigheter. Det smidiga med den är att den är hårdvaruaccelererad vilket innebär att grafikkortet gör allt jobb. Och den är väldigt, väldigt effektiv på det här. Så detta är grymt för dig som behöver komma igång med streaming utan att behöva investera i massa dyr extra hårdvara. Här har vi snabba inställningar för att ha på micken eller webbkameran. Det vill vi inte ha just nu så den stänger vi av. Och här inne så kan man då göra ännu mera inställningar på alla de här grejerna. Till att börja med så kan vi ansluta till många av våra konton. Till exempel Facebook, Google, Imgur, Twitch, någonting och YouTube. Det smidiga med detta är att du direkt efter att du till exempel gjort en GIF, en videoklipp eller ett foto bara kan ladda upp det. Alltid posta det direkt på dina sociala medier eller bara spara det. Men går vi tillbaka här kan vi bara snabbt nämna att vi även har ett galleri. Och genom detta då så kan man göra alla de här grejerna. Allt sparas här på galleriet som även är en del av din hårddisk då. Fortsätter vi här på inställningarna så har vi även vår HUD layout. Här kan vi till exempel ställa in att vi vill ha på vår webbkamera så man ser sig själv i hörnet. Statusindikator, vi har BPS-räknare, ja det är FPS då tippar jag på, så man kan se hur många bilder per sekund, BPS, man har. Smidigt för dig som kanske tycker att det laggar så har du bevis på det. Här kan man även om man då streamar och har kopplat till konto få antal tittare och få kommentarsflödet direkt på skärmen. Så med andra ord så har du det mesta du behöver här bara för att komma igång med streaming på ett riktigt, riktigt smidigt sätt. Så det kan vi rekommendera att testa om du vill komma igång. Så kortkommandorna bara för att snabbt komma åt alla grejer. Inte mer om den. Inspelningar. Här visar du bara vart du lägger grejerna. Sända live. Så här kan du då koppla dina konton. Så kan man säga till exempel på Twitch. Då vill du ha full HD 60 fps. Jag har bra internet så vi kör maxad bithastighet. Och här kan jag lägga mina anpassade överlägg och välja vilken server jag ska koppla upp till. Höjdpunkter eller Shadowplay Highlights som det också heter är en väldigt rolig ny funktion. Som vi kommer dyka lite djupare in på i en annan video. Det är i princip en funktion som gör att du aldrig missar en highlight i ett spel. Men det tar vi som sagt i nästa video så håll utkik efter den. Fortsätter vi ner här. Ljud, inget konstigt. Det är bara vad du ska ha för systemljud och mikrofon. Spela in video däremot har vi lite mer roliga grejer att göra. Det här är alltså den här reprisfunktionen. Så just nu har vi satt att vi vill att de 10 senaste minuterna i spelet ska lagras temporärt. Detta innebär att vi alltid har 3,8 GB av vår hårddisk allokerad för den här videosnutten. Och när vi väl trycker på att spara den, då flyttas den till en permanent mapp.
medan de fortsätter att spela in och byta ut den här filmsnutten löpande. Här kan vi ha alltid en spelets egen eller hela vägen upp till 4K. Samma 30 eller 60 fps, samma olika bithastigheter. Annars här nere så har vi bara aviseringar och integritetskontroll. Till exempel om du vill att den ska visa hela skrivbordet eller bara in i själva spelet. Så vi hoppar in i ett spel. Nu har vi till exempel Witcher här. Så trycker vi på vår kombo. Kanske ska pausa först så inte den här hunden dödar oss. Så kan man då mitt i vilket spel när man vill bara komma igång med att köra. Nu har vi inte på repriserna så vi sätter på den. Då kommer den då nu börja spela in konstant och delita det här videon konstant och bara spara de senaste 10 minuterna. Och på det här sättet då, så fort jag har gjort något coolt i spelet så trycker jag bara på snabbknappen jag har valt för att spara. Så kommer vi få den videosnutten sparad permanent. Och det samma här då, spela in, sända live, det är bara att kicka igång. Och du har alltid då kommer åt det enligt din snabbkommando. Vi kör allt Z som ni ser, men du kan ju välja vad du vill. Så här då på kortkommandorna så kan vi se vad vi har. Vi har allt F10. Så när jag trycker på allt F10 så kommer de 10 senaste minuterna att spelas in. Så då ser vi här, nu har vi bara hunnit spela i 53 sekunder så det blev allt som sparades. Men väldigt, väldigt smidig funktion för att alltid kunna bevisa egentligen för dina polare hur bra det är. Det är ju vad annars ska man ha det till liksom. Så det här är en funktion jag verkligen tycker att ni ska pusha på för polarna så att de kan stå för vad de hävdar. Så att de inte vräker ut sig massa coola äventyr de varit på utan att ha videobevis. Så det är nya standarden, videobevis på allt. Och som sagt, på samma sätt så är det bara att börja spela in eller sända live om man vill. Så vi tar och spelar in allt. Så nu så kommer vi få en video på allt vi gör från och med nu tills att vi slutar spela. Ja, det var GeForce Experience. Ingår som sagt när du köper ett Nvidia-grafikkort. Och förhoppningsvis så kanske du inte hade koll på alla de här funktionerna de har lagt till på det här programmet. Och hitta säkert någonting som du kommer att ha nytta av själv. Och framförallt, kom ihåg nu då att polarna måste spela in det de gör, annars har det inte hänt. Pix or didn't happen, så som kidsen med Z säger nu för tiden. Oavsett så hoppas jag att du hittar någonting kul med den här videon som du själv kan ha nytta av. Till exempel om du vill komma igång och streama utan att investera i dyr utrustning eller en monsterprocessor. Så har ditt Nvidia-grafikkort gott om kraft för det också. Och det här var allt för den här gången. Vi kommer också kolla lite närmare på Shadowplay Highlights, eller höjdpunkter som det heter här. Och på en annan spännande funktion som heter Ansel. Och Ansel är något för dig som vill ta riktigt snygga bilder in i spelen. Så håll utkik efter den videon om du vill göra just det. Vi kommer lägga upp det snart. Och det här var allt för den här gången. Jag är Johan på Inet med GeForce Experience. Vi ses i nästa video. Hej då!